Är det på? Så. En kraftig bänk har vi med oss idag. Vi vet om spelare med oss. Uppkast nu. Kom igen Örebro, då tar vi igen. Härligt. Vem sa det? Lyssna inte på Karim, det är jag som är cameraman, man. Har du mycket eller? Har du mycket eller? Fuck you. Vad är det? Ah, vad lögning var det. Jag till givet, vad är det gud? Nåväl, Örebro som är i beskådare idag. Leder med 3 poäng mot Division 2 Huddinge. Huddinge med första sparkast och dummis. Jag vill inte gå ut. Så vi kommer ta på. Jag kände upp den. Fan, vad okej. Ge mig lite mer god i sig. Jag har tuppen upp med den här tuppen. Hey!
Grattis till albumet, för fan vad härligt det där var. Vad händer Paul? Kanske om alla. Handshake bro. Du, det där var ruskigt bra. Ruskigt bra det där. Kanske två stycken croissanter. Nej man, det är inte dricka. Vänder, bonjour. Vart är min mössa, Amadou? Härligt, Vlade. Härligt. Underbart jobbat av nummer 7. Vladimir Bondarenko. Tar på sin armband och sätter den. Får se om man kan sätta straffkastet också. Kommentator är Per Stymer och William Meyer. Härligt, sätter på sig straffkastet. Och lägga på det straffkastet. Hey, fuck vad jag garvar åt det där med din röst. Lyckas man helt gärna. Varför var det S-reg? Jag vet inte. Han hade köpt några fake. Det var det. Ser du nummer 3? Kolla nummer 3, han är 99. Den här dungen. Jo, han är 99. Alltså nu har han så passat in bollen nu. Jag vill möta honom. Oh!
Ge bam. Nummer 8. Boys, vad tycker ni om matchen hittills? Som ni ser har William Mayer klippt sig också. Hos Abdullah. Aj. Oj, sportig. Här kan ni se er själva. Vilken gör. Nåväl, har vi inte... Ta bort det där. Låt mig inte göra det, jag ber dig. Låt mig inte göra det. Nåväl, 7 minuter av tiden har gått. Vad tycker du om matchen hittills? Sådär. Örebro leder alltså med 26-11. Enastående anfall med mycket 3 poängar hittills. Vad tycker du om deras 3 poängsskott?
Lyckligt för att jag fick tag i bollen. Amadou. Nåväl, William, tjena. På åt igen. Tjena. Jag fattar inte. Ta bilden i kameran, man. Mm.
Nej, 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 slå, slå, nej, nej. Händer, Filip, händer!